Klar för start, lopp 8. Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg i världsmästaren Cruzado de la Noche storserie den första omgången. Två, MTO Dakota tar hand om ledningen för det tre Juciana Face. Bra start från tillägg för 10 Very Many Legs. Som tredje på innerspår nummer 1 Janai. Som fjärde nummer 10 Very Many Legs ska lopp för 7 Wild. Som första häst i andra spåren bit bak 6 NK Run Sisu. Som femte häst på innerspåret nummer 9. Diskvalificerad nummer 7 Wild William Ekberg. Som femte häst på innerspåret nummer 9 Beluga West i dennes rygg nummer 5 Appaloosa. Fältet avslutas invändigt av 11 Hikomis Champagne. 500 meter, en 18,3 med 2 MTO Dakota i ledningen. Då finns nummer 6 NK Run Sisu som första häst i andra spår och finns nu som tredje häst. Har i sin rygg nummer 8 Worth a Lot. Tredje utvändigt 11 Hikomis Champagne. Fjärde utvändigt nummer 5 Appaloosa. Inga rörelser i fältet när vi strax passerar 1000 meter med 2 MTO Dakota i ledningen. Vi passerar 1000 meter på en 18,4. 3 Juciana Face finns i ryggen. 6 NK Run Sisu som första häst i ena spår. Andra ut för 8 Worth a Lot. Tredje ut för 11 Hikomis Champagne. Tredje invändigt 1 Chanai. Fjärde invändigt 10 Very Many Legs. Femte invändigt 9 Beluga West. Som fjärde häst i ena spår nummer 5 Appaloosa. 8.50 till linjen för Adrian Colgini bakom 2 MTO Dakota. Har i ryggen 3 Juciana Face, andra ut för 8 Worth a Lot. Som första häst i andra spår nummer 6 NK Run Sisu. Linderoth i tredje utvändigt med 11 Hikomis Champagne. 1500 meter, en 17,4. 2 MTO Dakota leder. Snett på utsidan, nummer 6, NK Run Sisu. Nu kommer Linderoth med 11 Hikomis Champagne. Får med sig det bakom med nummer 5, Appaloosa. Kvar mellan hästar, nummer 8, Worth a Lot. 350 meter kvar till mål för nummer 2, MTO Dakota. Med 6, NK Run Sisu på utsidan. 11 Hikomis Champagne försöker via tredje spår. Worth a Lot mellan hästar fortsatt. 2, MTO Dakota. 6, NK Run Sisu. Har greppet kopplat i andra spår för Goop. 6, NK Run Sisu. 2, MTO Dakota. Prova via stretchen, gör nummer 8, Worth a Lot. Men det är 6, NK Run Sisu. Frode Hamre, Björn Goop. 6, diskvalificerad nummer 2 MTO Dakota Adrian Colgini.
Resultat lopp 8. Här vann nummer 6 en Korun Sisu, Björn Goop. 2 i mål, 5 Appaloosa, Bo Falsig. 3 i mål, nummer 8 år, förlåt Stefan Persson. Nu kommer det ske ett test utav startbilen. Här så är vi ett test utav startbilen. Vi ber samtliga körsvänner att ta hänsyn till detta.